Ja, oh, välkomna tillbaka. Jag är glad mm. idag, du. Ja, men jag är med. Och nu ska vi bli ännu gladare för Jens B. Nordström är här och det handlar om amorteringskrav och kritik mot det hårda nya. Jajamän, vi tar ett nytt avsnitt av Kronor och miljoner här just nu. Mm. Och det amorteringskravet som man införde här nu, första mars 2018, skärpt amorteringskrav. Då lägger man liksom ovanpå det tidigare amorteringskravet som handlade genom att man inte fick belåna hur bostaden hur mycket som mm. Upp till, hur mycket var det? Ja, 70 procent. 70 procent. Ja. Nu har man också infört att om bostadslånet är större, nu kopplar man det till inkomsten. Om bostadslånet är större än 4,5 gånger hushållets inkomst, då ja, måste du amortera 1 procent extra. Mm. Och det här har fått ganska dramatiska effekter. Mm. Jag tänkte vi kan kolla lite grann på prisutvecklingen för bostadsrätter i riket. Ah, det här är så intressant. Och här liksom ser man hur det införs här nu. Och sen så, och Det kom precis nu för en liten stund sen, siffrorna för april, och det fortsätter liksom framåt. En procent ja. till neråt. Så att det här har fått ganska tydliga effekter, ja. märker man. Nu börjar det komma politiska reaktioner på det. Mm. Och då är det Liberalerna som har sagt att det här kanske inte blev så bra ändå. Det liksom, kanske tog vi för mycket. Mm. Kanske borde vi ta bort det här amorteringskravet. Men får jag bara fråga en sak? Förlåt, du går så fort fram. Ja. Det här är ju komplicerade mm. saker. Är det då det äh, ytterligare amorteringskravet som gör att bostadsmarknaden svalnar av så mycket? Eller är det också andra saker? Nej, det är, man kan säga att det är båda, två, båda de två amorteringskraven har gjort liksom kylt ner. Det har varit en riktigt kall för Det är det som har varit ja. kallduschen. Men okay. sen ser jag också lite grann så här att det har ju funnits ett fall här att det har, alla har ju varit ganska överens om att framförallt storstadsområdena har varit ganska överhettade och folk har sett ah. lite skräckslaget på att oj oj här går det uppåt snabbt. Då är det klart att när det då går ner det så blir det lite fallhöjd helt plötsligt. Okay. Mm. Så nu har vi då en fråga att ja men okej okay, kanske gick vi fram, för, för snabbt fram här säger politikerna. Mm. Liberalerna säger att ja men vi kanske borde ta bort det här. Mm. Det här är inte förankrat i alliansen utan Moderaterna och Kristdemokraterna har sagt att ja men kanske är det här liksom någonting vi kan vara med på. Centern har inte riktigt satt ner foten. Men det här tror jag kan ha en möjlighet att bli en valfråga. För att, mm. Framförallt i storstadsområdena så är bostadsmarknaden viktig. Eh, och det har varit tydligaste effekter också i bostadsområdena. Svår, de här amorteringarna gör det svårt för yngre människor mm. att ta sig in också. Att det är svårt att eh, nå upp till de här kraven. Framförallt belåningsgraden har varit tuff för många yngre. Samtidigt är ju bostadsmarknaden överhettad. Och vad föreslår de istället att man ska göra? För... Mm. Ja, då har man nu äntligen börjat ta i liksom en riktig gammal surdeg. Och det att vi har ju ränteavdrag som är ganska höga i Sverige om man jämför med Europa. 30 procent. Resten av Europa är allmänt 20 procent. Och det där har varit något som ingen politiker har tyckt att liksom, äh, det känns inte som någon valvinnare och säga till folk att vi ska göra det dyrare. Men nu börjar man faktiskt titta på att äh, men kanske är det liksom så att det är ränteavdragen vi ska börja fingra på istället. Mm. Så då sänker... För Jag tycker det här är en fråga. Mm. Så man sänker då räntavdragen från 30 till 20. Nej, utan det, är så här, det har man också sagt. Då är man orolig för att då blir det blir en kalldurs där istället. Mm. Så det man säger, man kanske ägnar sig förslaget till att man ska ta bort eh, amorteringskravet. Aha. Och istället så gör man en gradvis nedtrappning, långsamt, långsamt. liksom Aha. Någon procentenhet okay. per år. Det var så man gjorde i Danmark när man trappade ner det här. Och hoppas att liksom mjuklanda det här. Mm. Men det här är liksom fortfarande rätt mycket politiska testballonger. Men jag tror det här kommer att kunna bli en valfråga. Men då har jag en fråga till. Man såg ju klart och tydligt att bostadspriserna går ner efter de här två amorteringskraven. Så att säga. Och kommer du då fortsätta så här? För sommaren är väl ingen högtid för bostadsförsäljning? Eller? Nej, det är väl det som alla säger. Lyssnar man på Mäklarsamfundet så har de sagt sen i oktober nu, nu bottnar det, nu är det lugnt, nu kan det ta lugnt. Mm. Och prisstatistiken har ju inte gett dem rätt hittills. Det har liksom fortsatt mm. ner, även om det liksom värsta fallet nu börjar plana ut. Mm. Så att det är så här, vart botten är, det har vi inte riktigt sett här än. Mm. Det finns lite känsla att kanske börjar vi i Stockholm ser ungefär plus minus noll nu. Där liksom mm. går vi platt framåt. Mm. Det skulle kunna vara tecken, ja, men kanske liksom har vi börjat plana ut den. Mm. Men... Inte säkert på något som helst vis. Och som du säger, sommaren är inte den största aktivitetsperioden heller. Nej, är det är inte högst. Ja, det, det är som du säger, det kan bli en viktig valfråga, mm. särskilt i, i storstadsregionerna.